I fredags trädde Parisavtalet i kraft i och med att 55 länder som tillsammans står för minst 55% av världens klimatfarliga utsläpp anslöt sig. Men nu har USA fått en klimatförnekare till president i och med Trump. Patrik Lindqvist, du är fondförvaltare, hållbar energi. Du var här för exakt en vecka sedan, precis när det trädde i kraft. Och då var det mer optimistiska tongångar. Men först och främst, vad är egentligen Donald Trumps inställning till den här klimatomställningen? Ja, det är ju det som är så otroligt svårt att veta. Man är, alltså, det är inte givet, han är inte tydlig vad han vill. Utan har kommit några kommentarer här och några kommentarer där. Och det är det som gör det otroligt svårt att veta. Vad är det han egentligen vill? Vad tänker han de facto göra? Så det är otroligt svårt bedömt vad han vill någonstans egentligen. Men att han är inte någon vän av klimatomställningen i alla fall. Men hur juridiskt krångligt skulle det vara? Och har han ens möjlighet att ta sig ur Parisavtalet? Ja. Alltså, jag tror man kan tänka på det korta, medellånga perspektivet och sen även riktigt på lång sikt. Men så här, kort till medellång sikt kanske till 2020 faktiskt. Och här tror jag faktiskt att sannolikheten är ganska liten för att det blir stora effekter. Man tittar på de grejer som fungerar i USA i form av skattelättnader, i form av krav på att kraftbolagen ska producera ren el. Det är ingenting som han kan påverka i det korta perspektivet. Senaten röstade igenom det där, men senat full med republikaner, 65-33. Så att på det korta perspektivet så tror jag det inte kommer att hända så mycket. Och då, kort, och då menar jag fram till 2020. Däremot, när det gäller de här långsiktiga förslagen och planerna, där är ju då Parisavtalet ett av de där som tanken att ta över efter 2021 någonstans. Där är det utvecklat så att det kan ju vara en risk för att momentum kommer att avta lite grann. Det kan vara så att de väljer att försöka ta sig ur det här. Men jag tror inte att det är en klimatkatastrof på kort sikt. Samma sak gäller det Clean Power Plan som är också en viktig del som Obama då har drivit för att få kraftbolagen att minska sina utsläpp. Och även där så finns det väl risker att han sätter en skruvmejsel i hjulet. Så att säga. Men, ja. Vi ska titta på en graf som visar hur stor del av, eller rättare sagt, vad USA ligger i vad det gäller utsläpp av koldioxid. Och då ser vi där att de är alltså näst störst efter Kina. Vi kan också säga att om EU skulle vara med på den här skalan skulle de ligga fyra. Nu är de uppdelade per land. Det är ändå ganska stora förändringar som ska till för man vill nå över 1,5 graders sänkning av medeltemperaturen på jorden. Behöver man inte få med sig USA med liksom 100% vilja och ja, hela? Absolut så behöver man på sikt ha med sig USA. Och frågan är ju egentligen, alltså, på lång sikt så kommer ju hjärta och plånbok styra. Inte om det är Donald Trump eller om det är någon annan president. Och då kan man bara konstatera att 64% av amerikanerna tycker att klimatfrågan är viktig. 50% av de som röstar på republikanerna tycker att ja, men det här med att begränsa växthusgasutsläppen det är en viktig grej. Så det är faktiskt så att amerikaner tycker också att det är bra att kunna andas. Och det där tror jag är en viktig grej, att över tid, det är det folk vill. Tittar vi på företagen så säger de väldigt, väldigt tydligt, och det är en ny och tydlig trend att ja, men våra kunder, de vill ha grön, att vi ska använda grön energi. Då gör vi det. Till och med energibolag gick ut och kommenterade igår att ja, men det spelar ingen roll vem som är president. Våra kunder vill köpa grön el. Då tillverkar vi grön el. Igår rusade ändå amerikanska kolbolag på börsen, ja, dock från väldigt låga nivåer, så de är väldigt hårt pressade. Vad säger det? Trump har ju gott sagt ut att de vill stötta dem och även då skiffergasen. Ja. Och det märkliga är ju egentligen att om man tittar på, han pratar mycket om jobben då inom kolindustrin, så vi konstaterar att inom solindustrin så jobbar 200 000 människor, inom kolindustrin jobbar 70 000 människor. Så att om vi vill ha en pro-job-politik så kan det inte vara speciellt smart att stänga ner solindustrin eller vindindustrin för den delen. Så jag tror det
det är inte givet att det ena behöver utesluta det andra. Så du tycker att man överskattar presidentens roll, kan man säga? Tveklöst så kommer det vara så att när det gäller de här långsiktiga grejerna så kommer det införa en osäkerhet. Och den kommer att påverka. Men jag tror i praktiken i det korta perspektivet händer inte så mycket. Och över tid så är det, som jag sa, då är det hjärta och plånbok som styr. Och det är väldigt tydligt att de flesta vill nåt det där hållet. Och det viktigaste argumentet handlar ju om att det är teknologin. Över tid så kommer renewables är ju redan idag väldigt konkurrenskraftigt. Många ställen så är det billigaste sättet du kan bygga energi. Vad gör du om ditt kolkraftverk är slut? Ja, då måste du investera i någonting nytt. Om 4-5 år, när det kan börja få effekt, de här långsiktiga grejerna som vi pratar om. Ja, men då har ju kol, eller då har ju sol och vind blivit ännu billigare i förhållande till de andra. Och ja, plånboken styr tillsammans med hjärtat. Och vi har ändå Kina, Indien och EU som ju står för en betydligt större del, ska vi säga då, än USA. Absolut. När det kommer till koldioxidutsläpp. Finns det risk att det här sprider sig lite, eller tror du att man kommer nu liksom, nu får ni sköta er själva, vi kör på? Jag tror egentligen att när det gäller Kina och Indien så är det ju extremt tydligt att här har vi ett problem. Inte bara om man sitter och är forskare, utan i Delhi har man haft rekord i dålig luft här bara för en vecka sedan. Peking, en kollega som var där för en vecka sedan och var långt över de högsta nivåerna på föroreningsskalan. Så att där är man väldigt tydliga, och även från kinesiskt håll så har man kommenterat just den här frågan och tycker att det är svårt att tro att en ledare för ett land kan gå emot den globala trenden. Så att Indien, Kina, de kommer att fortsätta rulla på med det här. Det är jag helt övertygad om. Tack så mycket. Tack.